Det här går under. Här kommer Oskar Lang. Oskar Lang mot Edvinsson som har bra räckvidd, lång klubba och trycker ut Lang. Han får det för nära kroppen. Christian får in ganska svårt, men där har han ju full koll. Precis, då kan det gå undan här, för kommer Joakim Nygård som utmanar, och så är det en lång klubba från Edvinsson. Jättebra brytning. Blomqvist, bra spelat, och det är nära att det blir ett genombrott där, Edvinsson med brytningen. Tar ut i mitten, här kommer Linköping 2-1, Marcus Ljung! Skottet täcks undan i sista stundet av Simon Edvinsson. Joel Persson, fin passning igen. Bra defensivt jobb för Frölunda. Så är det fysiskt spel för Edvinsson. Simon Edvinsson med lång klubba. Kan det komma en spelvändning? Lejonen bär pucken. Lejonen letar mot Öberg. Öberg går mot Kasse. Upphakad blir han. Då kan de andra åka på pucken också. Sticker Danielsson på mål. Fick med sig försvarare. Höll på att öppna upp för Timashov. Fick han skott på sig direkt efter teckningen från Gustafsson. Grinar lite illa. Men dock bra skydd där. Sen har också en tackling på Brännström. Där ser vi. Den är stenhård. Den sitter i bröstet. Ja, den sitter i bröstet. Det är perfekt. Ja, den är en jättefin tackling. Precis där studsar över bladet på kedjan. Oj, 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 oj. Han voltar över. Här är det Eklid igen. Oskar Eklid. Blomqvist. Oj, oj, oj. Hur gick det för Blomqvist? Stoppad av en effektiv Söderberg. Tre Frölunda-spelare hemåt. Edvinsson stoppar resolut rätt från Kärni. Han spelar otroligt moget, Simon Edvinsson. Jag vet att man jämförde han med Rasmus Dahlins siffror tidigare. Jag vill gå så långt att säga och jämföra honom med Viktor Hedman. Oj. Så pass stora förhoppningar och förväntningar har jag på den här Simon Edvinsson. För. Så den här situationen, Edvinsson och Linus Lindström. Oj, det såg ju faktiskt. Det är alldeles uppenbart att han är en stor förstärkning i det offensiva spelet. Absolut. Edvinsson. Connelly. Edvinsson stark där. Kan han få undan pucken också, lyckas med det tillsammans med Friberg. Egentligen få tid att hitta spelare i mitten, men man gör ett bra jobb, står upp på blå, är aggressiva. Skott. Han försvinner. Spelet istället kanske. Jaxa. Fin tackling där utav Edvinsson som stoppar upp anfallet. Som får upp och sätta sig i båset. Här ser vi Edvinssons fina tackling som gör att... Det gäller för spel för Linköping. Robert Lantosi som skjuter via Simon Edvinsson upp i droppnätet. Ja, det är en riktig projektil som han får på där, Robert Lantosi, och Simon Edvinsson som offrar sig hänsynslöst för att täcka undan det skottet ifrån Lantosi. Kvist. Oskar Nilsson vill ha den där. Nilsson över till Lindström. Också bra täckt av Edvinsson. Väldigt följsam. Max Friberg, nytt nedlägg kommer. Tomkis behöver ingripa. Och inte nästa möjlighet heller från Linus Andersson.
och Kim Rosdahl. Och då är det Simon Edvinsson som kastar sig och blockerar det avslutet, kliver upp och går till motattack. Roseli Olsen håller i en klubba som tillhör Rosdahl, men Edvinsson i offensiv zonen. De höll i varandra där lite grann. Lyxell. Bra timing av Edvardsson där. Edvinsson där. Han ser majestätisk ut, Edvinsson. Häftigt. Hade som det såg ut, två spelare. Det är Cici kontakt. Titta där. Smart spelat av Edvinsson. När han liksom smyger fram. Fint, han kliver upp där, Edvinsson. Patrik Karlsson först, Bacek. Bacek får den på fel sida och är tvungen. De släpper in pucken och håller på att bli farligt. För Brynäs har svårt att sortera just nu. Och så är det väl offside, visst är det det. Bra läst av Virtanen. Edvinsson har börjat också den här matchen bra. Nummer 7, Simon Edvinsson, född 0-3. Lyfter bara ut i mittzonen, letar sig ändå fram till Rensfeldt. Edvinsson med... Om en hel del frånvarande, ganska viktiga kuggar, så... Och sen... Friberg släpper... Friberg, Erik Andersson kommer inte förbi Edvinsson som fortsätter sin press högt upp i banan. Lundqvist förlänger, här borta är Jan Mursak. Sjölunda spelare. Edvinsson är smart, vänder pucken tillbaka. Det är ett härligt spel av den unge talangen. Lundqvist, Henriksson som får insidan. Oj. Mattsson som faller in i sargen. Eller en lurig väg, men de behåller kvar pucken. Niederback däpper iväg den. Och så fyller han på. I andra läget Noah Hasa. Som har levererat en hel del redan. I J20-laget. Läge i slutskedet, men där är vi långt ifrån just nu. Det där är Edvinsson. Så Pontus Westerholm, Patrik Westerholm. Edvinsson. Oh, det är nästan så Emil Sundegård väntar. Ja, vad fint är Edvinsson. Wow. En underbar rörelse. Här är Söderblom. Edvinsson, Mursak löser det där. Thomas rycks omkull. Som håller i pucken och skapar lite yta för Folie. Bara lägger djupt. Här är Roseli Olsen. En del spelare som alltså spelade match igår och måste spela extremt mycket nu. Båda lagen oerhört noggranna med att hela tiden säkra upp i defensiven.
kommer Söderblom, nu kommer han med stora tryck i åkningen. Söderblom, hockar iväg! Oj, oj, oj! Upp i krysset med pucken från Elvis Söderblom! Edvinsson. Ut till Murschak. Som bryter fram, får iväg ett backhandskott från... situation där nere, en tackling som delas ut som publiken gillar. Men till slut fick Folin ordning på det. Titta, Murschak! Murschak sticker mellan två Timrå-spelare! Håller den efter Sarina, håller den framför sig. I synnerhet här i början när Frölunda försöker ligga på. Niederberg. Ryan Lash. Lash på väg framåt. Lash spelar. Han har ju öppet läge. Denna säsong man övertygade stort när man besegrade Linköping. Det här är Max Friberg, bäst. Som manar på. Där Ryan Lash tar sig in i offensiv del för Frölunda. I Slovakiens favör. Så var det titta. Där ja, jag behövde prata om det. Edvinsson tacklar där, det var hårt spel och sätter upp. I den här sammanhangen tidigare. Även han är svenskarna som jobbar framgångsrikt där nere i Ekmark till Edvinsson. Ja, bra löst. Ekmark, riktigt bra löst. Så kommer en längs med ryssar i ryggen. Slodojev. Ryssar i ryggen. Slodojev. Spartak Moskva-spelaren som var i ryggen. Edvinsson. Skyddar pucken väl, vänder bort ryska spelaren. Edvinsson, Djurgårdsspelaren, nu känner tappade på Pilsson. Lägg av! Pass till Ryan Rush! Och Armanis kan inte ta det! Nej, men helt anbarnet! Men kolla den passningen! Det var Ryan Rush, kläpp på den passningen från Simon Edvinsson. Two goals from your stick tonight. What do you say about the pass from Simon Edvinsson? Yeah, that's a world-class pass. I mean, you don't see many players being able to make that pass like that, and it landed perfectly right as I was turning right on the tape. I mean, you couldn't have done it any better, and he's a special player, and he continues to impress game in and game out, and it's fun to see his upside continue. Edvinsson, Djurgårdsspelaren, nu känner ni tappade på Pilsson. Lägg av! En pass till Ryan Rush, och Armanis kan inte ta det! Nej, men helt anbarnet! Ja, men helt allvarligt, Johan. Han får någon övertro här i första läget som gör att man tampar ut pucken i egen zon. Sen vinner han den puckiga egen zon och hissar iväg den där passningen som landar helt perfekt. Och sin medspelare. Ja, det där är häftigt. Kolla här. Titta upp med blicken. Hissen landar ju helt perfekt. Lägg av. Ja, lägg av. Pucken av Madullin. Möjlighet för Sverige. Det är friläge ju. Det är friläge ju. Det var... Ja, ja. Jag tänkte ju säga ge pucken till Edvinsson. En bra taktik. Han får han pucken. Backen och är fri. Och med viss möda letar han sig över mållinjen. Sverige leder med 2-0. Och matchens gigant så här långt, Simon Edvinsson, är det som gör målet. Ja, han gör riktigt bra. Han läser det här och är aggressiv hela vägen upp på backposition där. Så helt fri hela vägen in. Letar mellan benen på Ascaro. Det går vägen för den glider långsamt in där. Det ser han skjuter nästan in klubban mellan benen. Det här läget ser han mellan benen, klubbladet hamnar mellan benskydden på Ascaro och 2-0 är ett faktum. Holtz hade ett bra skott innan, nu snäv vinkel och sen fick göra det här målet. Så jättefint, det tredje powerplay-målet i den här matchen. Här kommer Edvinsson, Edvinsson, Edvinsson! Tredje pön, tålamod, så blir det bra.
Edvinsson håller på att virka sig fram där och så är han först ner faktiskt. Ja, titta på Edvinsson! Han vaknar till emellanåt och gör sådana här saker som verkligen sticker ut. Ja, det är fortfarande ledning för Sverige. Det är någonting i det här numrära överlägget. Edvinsson. Försöjde att titta på honom. André skjuter. Skott. Och så är det 3-1 läge för Frölunda. Så det blir. Edvinsson. Får inte hål på Veini Vilainen. Nej. Skott går fram efter högerkanten. Ska pillra in den då till Anton Rudin. Där och då helt plötsligt är två spelare borta på en gång. Både Rudin och Skott. Och kommer en 3-1. Simon Edvinsson. Men Lundqvist, Edvinsson mot Tom Kasse. Nej, spelar vi på andra sidan istället. Här är Murshak. Edvinsson. Svår väg som han provar sig på. Tar sig faktiskt förbi. Ja. Slut. Bodas där nere, Edvinsson. Där Folin bara trycker bort Skellefteå-spelaren och ger pucken till Edvinsson. Berg pressas ut i sarghörnet av Edvinsson. Också tar med sig pucken därifrån och så löser han det där. Vilken skridskå, han bara kliver fram. Edvinsson förbi Martin Karlsson med kontroll. Edvinsson, Martin Karlsson gör sitt hemjobb. Lars sträcker sig efter pucken utan att få kontroll. Titta Simon Edvinsson, hur han åker slalom på ett så elegant sätt. Forsfjäll. Här kommer då Edvinsson igen som bara, han bara glider iväg. Ja, han är så fin att titta på. Lasum, då Edvinsson allra längst fram. Lasum kräver där längs sargspelet. Lyfta undan. Edvinsson. Bra fart på Edvinsson. Så snäpper bak också för Nesen och så ligger pucken fri. Och så är den på väg in i mål men tas undan. Lars utan puck. Ett offside på Luleå-spelare. Ja, här då Edvinsson som dribblar sig igenom. Simon Edvinsson heter in och i mitten också. Där finns Mursak. Är det en rejäl fight om? Som det ska. Edvinsson vinner tid. Se till att lagkamraterna får byta. Här och Spasik spelar fint. Och det är 1-1. Och det är Ryan Lash som gör vår... Edvinsson. Elegant. Bär han in pucken. Då skickar han in. Joel Lundqvist lägger den. För Edvinsson, Simon Edvinsson. Simon Edvinsson. Elegant från den unge Edvinsson. Hur långt kommer han? Han passar in centralt mot Murs. Han åker rakt in i Christian Folin. Det var som att köra in i ett betongfundament där. Det tog tvärstopp. Här är Simon Edvinsson. Undan med stöd. Först fram och med tillbaka. Det öppnar sig lite. Viksten försöker brotta sig igenom men det är stängt. Olsson Edvinsson täta. Edvinsson som skickar in. Tredje länken är det där nere i häften. Det är Folin som står upp här vid mittzonen väldigt bra. Så de två fysiska backarna i respektive lag visar direkt att de är med på banan. Här kommer matchens första utvisning när Edvinsson drar sig fram i banan. Juniorbacken som är också imponerat storligen. Ja, verkligen. Alltså det är ett hållet öga på honom. Lysande med pucken och bra kan även... Folin var på jakt efter ytterligare en tackling. Han såg Robin Alvarez, här är Sundström. Larsson som vinner tekningen mot Holland så sticker direkt göteborgarna i djupled. Edvinsson tar fram också, finns yta på vänsterkanten men tappar puck.
Nilsson liksom böjde sig lite i tacklingsögonblicket. Vilken match. Titta så elegant han tar sig in i zonen. Edvinsson. Född 0-3. Oj, det där av säsongen. Vi får se vad det tar vägen. Edvinsson kliver på. Och han gör det elegant, så som han gör. Joel Lundqvist bäst att teka hela ligan. Vinner även den där när Edvinsson plockar in. Här Edvinsson. Edvinsson. Och vad han gör. Några små läckra grejer. Edvinsson är så elegant i sin skridskoåkning. Edvinsson tittar på den dragningen och så kommer det en till! Och gisses! Tyrväinen. Domark. Edvinsson är före. Domarkylian är Edvinsson. Tar sig förbi både en, två, tre spelare. Ramlar på vägen fram. Ingen utvisning. Istället kommer det här. Mer Max Friberg. Simon Edvinsson. Och så tjusigt han tar sig ur en svår situation. Nu 6-5. Frölunda har gjort två mål i powerplay tidigare. Och Edvinsson, titta Edvinsson. Passek lämnar den för Edvinsson. Som alltid är så elegant. Han glider fram! Och då gör han på det viset. Jo då. Det är en lirare, en underhållare. Och här Folin! Och returen rakt ut. Titta på den här aktionen. Är det Rasmus Dahlin? Nej, det är Simon Edvinsson. Ja. Som fintar upp Joel Persson. Edvinsson kommer långt. Själv där. Att få tillbaka den här pucken. Hittar vidare. Här Folin! Och det där gör ont! Ja, press från Frölunda forwards där på puckfarna. Trots en spelare färre på isen så stressar man Brynäs i uppspelen. Så vinner... Borge Kroj hamnar i ett trångt läge. Och så är det Edvinsson. Edvinsson så elegant och så är Lesch med en passning. Edvinsson. Edvinsson för Johan Sundström. Edvinsson. Åh, vad fint han rör sig. Puckkontroll hela tiden. Skellefteå som bara 18 skott på mål. Så här långt. Flippa den mot Kinemi. Här är det Niederbach. Elmer Söderblom. Lundqvist, Joel finns inne i slottet. Och där får han pucken! Oj, vilken räddning. Och här är nästa i mål! Elmer Söderblom, 2-1 Frölunda. Sent täcker pucken på ett utmärkt sätt. Passningen kommer från Ryan Lesch. Det är 1-0 Frölunda! Det är möjligt. Linus Näsén även sist på den. Placerad framför Brynäs-keepen. Upp i nättaket. Och Frölunda har ledningen. Istället Patrik Karlsson. Släpper för Johan Sundström. Sundström försöker peta vidare för Ryan Lesch som gör också. Så Lesch hittar den passningen. Och då är han målskytt för första gången i
sin korta SHL-karriär, Simon Edvinsson, som kvitterar för lika på ett för Frölundas del. Och naturligtvis så är Ryan Lash som ligger i förarbetet med första SHL-målet för Simon Edvinsson. Då lägger vi till ett. Mer Sverige här och Edvinsson. Kan han hitta in med passningen? Han gör det själv där jättebra, men det är räddning av Malek och så är det grötigt framför målet, men han lyckas till slut blockera. Tillsammans med Lash och Lasu. Edvinsson, han passar sig i Rögle så att det inte blir en utvisning. Här kommer Rosseli Olsen. Returen studsar, hittar en ny ägare som är där borta för Edvinsson. Roma tar nästa retur från Kaskisu. Tampodas. Försöker att rensa undan. Simon Edvinsson. Här så skjuter det där skottet för Frölunda. Första linan i Brynäs med Greg Scott, Gunler och Anton Redin. NSC:n drar vändning. Fint alternativ. Simon Edvinsson som har en orörd blick för det här spelet. Och så var det en passning. Inleder perioden. Starkare. Lentz vinner den pucken. Edvinsson. Nästa går till Lasu. I mål! Niklas Lasu avgör 2-0 i matchserien för Frölunda. Som satte trycket. Och vilket avslut! Kulturbärare Lasu. Wow. Får björnkramarna. Mm. Långt, långt byte av Frölunda som tar vara på det här. Och en kyla och uppmärksamhet av Edvinsson uppe på blå linjen. Jag trodde faktiskt att han skulle få läget till att sätta pucken mot mål. Men han uppfattar att Lasu kommer in bakom ryggen på honom i spelet. Och ett ruggigt snyggt. Patrik Karlsson, jättemöjlighet, kommer för Simon Edvinsson. Här finns ytor, stora ytor för Edvinsson. Har med sig Söderblom, Barsek tittar efter passningsalternativ, hittar Edvinsson. Och på returen, den tar Malmö-spelare hand om. Folin över till Edvinsson, ja skickligt, Edvinsson, och så skjuter han. Tar ner den med handen, lägger över på andra sidan för Edvinsson som kommer väldigt långt. Edvinsson kommer han in framför kassen, pucken är där någonstans. Och Rubin gör en ny benparad som är oerhört utomordentligt utmärkt. Edvinsson, jubel, team jubel. Folin, Edvinsson. Och det är farligt och pucken går inte in. Jo, den går in, den går in för ett Frölunda ledningsmål. Chanser för att göra mål i den här matchen minst sagt, men Rubin har varit bra. Söderblom. Ja, bra gjort. Edvinsson! Och så pucken i mål. Men vilken dråplig situation. Till Folin. Edvinsson lyfter mot mål. Salak lämnar retur. Och då är det mål. Frölunda tar ledningen. Radan Lengs gör sitt första mål. Den har helt öppet mål. Frölunda tar ledningen. Edvinsson söker och letar. Och vad blir det utav det här? Pucken är inne! Max Friberg spräcker nollan i Skandinavien. Ja, det kändes som det var trångt där på första stolpen, men på något sätt Max Friberg. Går omkull, avvaktande utvisning på Växjö. Målvakt lämnar kassen. Nu spel 6 mot 5. Pucket till Folin! I mål! Frölunda är med i matchen!
första mötet. Oskarshamn har vunnit de två senaste. Här är det Edvinsson fram till Henriksson. Teamjuvel. Edvinsson tillbaka till Friberg. Styrningen är bra, men räddningen från Salak är ännu bättre. Edvinsson just stannar på Lättvistön. Söderblom gör det där bra, klättrar förbi Söderblom. Smart spelat av Mulsakov. Ja, ja, han håller i den. Han känner att ja, han läser av det ganska snabbt. Titta, elegante Edvinsson! 1-0 Frölunda! Simon Edvinsson är redan en lirare av stora mått. Titta hur han avancerar, hur han förbereder. Vi kör på nummer 9 då. För att pucken på något sätt ska gå. John. Rosseli Olsen. Skott och mål! Det är kvitterat! Simon Edvinsson slänger in pucken. Den styrs in bakom Rifalk till 2-2. Ja, det är ett tryck som ger resultat för Frölunda. Som har 12-2 i skott. Och så Simon Edvinsson. Edvinsson skjuter! Oj, vad bra han är. Simon Edvinsson, fostrad i HK Kings. Här kommer han på nytt. Titta, han liksom så elegant lider. Det ser ut som att han åker allmänhetens åkning och ändå går det fort som attan. Så är det chanser och det är åt båda håll. Två lag som går framåt. Ofta blir det underhållande matchen när Oskarshamn är med. Där går... Nej, det tycker jag inte heller. Det är en knuff i sidan. Tycker inte att den är utvisad. Edvinsson kommer från backplatsen, trycker sig in framför mål. Det är inte slut än. Henriksson, Edvinsson, balans, skridskoåkning. Oh, den här passningen tillbaka då till Filip, till Mursak. Kommer få påhälsning av Theodor Jonsson. Lash, Lash, och det är 3-1! Patrik Karlsson, hattrick! In med hattarna. Ja, det är Ryan Lash, det är Elmer Söderblom och det är framförallt Patrik Karlsson. Edvinsson, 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 som alltid tittar efter en kreativ lösning. Han är så räckvidden där. Det är ju... Nej, Detroit slickar sig någon munnen när de tittar på Edvinsson. Bra spelat av Spanchek, mera från Edvinsson. Mursak, Edvinsson, Edvinsson in framför Armalis och pucken glider för Djurgården. Andersson bra spel i mitten, tänkt för Noah Östlund och Edvinsson där nere. Tar hjälp av radarkompisen Folin. Edvinsson, Edvinsson spelar där borta! Edvinsson skapas lite yta men får sig en smäll där också. Här är Edvinsson som försöker nå upp på första krysset. På returen också. Han får in på backplats. Skåne ner hit vid Moräng. Joel Lundqvist.
Simon Edvinsson in mot Näsén som tittar på domaren. Ska jag inte få en utvisning med mig i det läget? Då sa domaren nej. Då kommer Edvinsson och så skjuter han i höger.